en jättetung. Ja, det skulle kunna gå hemma. Jag kan släppa på. Okej. Vad sa du? Kommer jag kasta ut allt på dig nu? Nej, det kommer att träffa min kamera och knäcka linsen på den. Kränkta än vad jag är. Det är inte första gången man ligger bredvid den 760. Okej. Jajamän. Call your time. Okej, jag har ställt den på 500 meter, men det betyder inte så jävla mycket. Ja. Så jag kommer skjuta mitt i vallen, precis mellan de två tavlställen med plåtar. Uppfattat. Så berätta ungefär hur du tar det. Siktar i höjd med tavlställen. Med de överliggarna. Och nu börjar det imma igen också. Ja, det är ju VM i Mirage. Fuck. Får förlora ögonen då för konsten. Jag är klar. Okej, skott kommer. Ja, då tog det lågt, strax över den nedre kanten liksom på vallen. Så det tog motsvarande 2,5 mil lågt. Testa att höja det ett snabbt då. Och skjuter på samma ställe. Se om den... Rätt i sida. Samma håll, höjde bak. Klart. Sänd it. Tog det högre? Då tog det högre. Du ligger fortfarande lågt gentemot mitten, men det ligger en mil lågt. Så, men rätt i sidan om du tänker typ mitten. Så, ungefär mitten tog... mellan ställen i alla fall. Ja, du ligger liksom rakt under femman motsvarande. Jag testar. Det går inte att höja mer. Okej, okay, då får vi hold over då. Ja. Så om du, jag har ingen förstoring på mina ögon. Så... ge mig korrektioner i typ höjdstavelställ, för det jag kan se de pinnarna. Jajamän, mot vilket tavelställ? Ta det högra vänsterpinnen, den kan jag se. Jajamän, vänster, högra tavelställ, vänster pinne uppfattat. Ja, så hur träffar jag i höjd i förhållande till överkant tavelställ? Jajamän, klar. Så hur mycket behöver jag korrigera från förra skottet? Från förra så behöver du korrigera, jag ska mäta det bara. En, du behöver gå upp lite mindre än ett halvt tavelställ upp. Okej, okay. Jag ser inte målen. Vilket är det största målet och ungefär var i förhållande till var någonstans på tavelstället det ligger? Det största målet i det högra tavelstället är den vänster, på vänstra sidan av plåten. Vänstra sidan av tavelstället. Och den ligger 3/4 ut mot kanten kan man säga. Så inte längst ut i kanten och inte i mitten. Mitt mellan mitten och kanten. Så det är inom felmarginalen för mitt korn är stor som hela tavelstället. Jajamän. Jag tänker sikta vänsterkant, högra tavelstället är ett halvt tavelställ upp ungefär. Vänsterkanten över högra tavelstället ett halvt klick upp, uppfattat? Ja. Skott kommer. Klar. Då tog den rätt i sida. Fortfarande lågt och du är motsvarande halva tavelställets höjd låg. Okej, okay, fortfarande låga. Så det är ett helt tavelställe. Så gå upp ett helt tavelställe. Okej, okay, jag kommer hålla överkantvallen nu. Ja, faktiskt. Men det tog jag högt. Jag såg skvätten själv där. Nej, men det var för mycket. Kompensera. Gå tillbaka halva det du gick upp. Ja, ingen observation, så jag tror att det tog i anslutning till plåten. Sen skickar jag ner. Amen. Nu ligger du en i förhållande till tavelstället, en tredjedels tavelställ lågt. Jag går upp lite till. Och så skjuter du till vänster om tavelstället också. Kommer impacten vänster om tavelstället? Jajamän, precis. Stryker precis tavelställets vänstra ben, stryker impacten. Och en tredjedel från kanten ner. Okej. Oj, där, den holden var helt rätt. En kvarts plåt högt. Tog precis vilket förbi kanten. Det är en fel marginal, så jag kan lika gärna ha den holden hela tiden. Ja, men.
samma impact, prioritera gå lite mera höger och möjligtvis en lite gnutta ner om du kan. Ja, den där. Träff! I'm quitting while ahead. Den här är ju relativt lika. Ja. Är det samma fyllning? Jag vet inte vad det är för fyllning jag har i den här. Nej, gick ju det där då. Det går ju. Jag ska se hur många skott jag hade kvar. Så det var 20 i magget. Men dragen av en träffade jag en på 10 ungefär. Så har jag 10 skott kvar i det här magget så slog jag draggan. Eller upp med stålrik med. Är det här din favorit? Jo, men okej, hur många patroner hade vi i högen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Ja, det är bättre än den. Okej, okay. Jag tänker ändå säga att den är lika dålig som en Dragunov i träffsäkerhet. Men jag hade, när jag sköt så hade jag något skott kvar också med draggan. Jag sköt med 4 gånger POSP-siktet med draggan och jag har lika lätt att träffa som öppna riktningen. Det är liksom, egen precisionen i vapnet är inte så bra. All right. Ja, det funkar.